Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. President Bidens son skyldig till vapenanklagelser. Kina-kritiker återinvalda i EU-parlamentet. Kina skapar copycatversioner av storsäljande läkemedel. Wuhanlabbet kunde dölja coronavirus som naturligt enligt epostmeddelanden. Biodlare dömer ut falsk honung från Kina. Delaware-juryn som dömde i Hunter Bidens vapenrättegång den 11 juni fann honom snabbt skyldig till federala vapenbrott. De överlade i ungefär 3 timmar. Efter mindre än 4 timmars överläggningar fann en jury i Delaware presidentens son Hunter Biden skyldig till 3 grova vapenbrott. Den yngre Biden hade i 2 fall befunnits skyldig till att lämna falska uppgifter till polis. Det gäller hans nej-svar på ett obligatoriskt formulär för vapenregistrering och på frågan om huruvida han var beroende av eller tog olagliga droger eller inte. Den tredje åtalspunkten var innehav av skjutvapen samtidigt som han var beroende av droger. Hunter Biden hade förklarat sig icke skyldig till alla anklagelser. Men juryn ansåg att han visste om att han var beroende av crack när han fyllde i formuläret och han fortsatte att använda olagliga droger dagarna efter att han köpt vapnet. Hunter Biden riskerar upp till 25 års fängelse och upp till $750,000 i böter. Han kommer sannolikt inte att få något maximalt straff som förstagångsförbrytare. Domaren kommer att besluta om han ska dömas till fängelse eller inte efter en domslutsförhandling som ännu inte har planerats. Så här uttalade sig specialrådgivare David Wise. No one in this country is above the law. Everyone must be accountable for their actions, even this defendant. However, Hunter Biden should be no more accountable than any other citizen convicted of this same conduct. Hunter visade inga känslor när domen lästes upp. Han sa i ett uttalande: "Jag är mer tacksam idag för den kärlek och det stöd som jag upplevt den senaste veckan från Melissa, min familj, mina vänner och samhället, än jag är besviken över resultatet." President Biden talade om vapensäkerhet vid en årlig konferens bara några timmar efter att hans son dömts. Han sa i ett uttalande: "Jill och jag älskar vår son och vi är så stolta över den man han är idag." Den tidigare presidenten Trumps kampanjorganisation sa i ett uttalande: "Denna rättegång har inte varit något annat än en distraktion från de verkliga brotten", med hänvisning till anklagelser från House Oversight Committee om att familjen Biden har tagit emot miljontals dollar från utlandet. Representanthusets talman Mike Johnson var också inne på samma spår. Han sa att domen var rimlig. Han jämförde resultatet med fallet om Trumps affärsregister och sa: "Varje fall är annorlunda och bevisen var helt klart överväldigande här. Jag tror inte att så är fallet i Trump-rättegången." För att få veta mer om Hunter Bidens dom pratade Tiffany Meyer från Ntd Evening News med brottsmålsadvokaten Dante Mills från Mills & Edwards. Dante, thank you so much for joining us. Great to have you on the show. Now, to begin, a Delaware jury has found Hunter Biden guilty on all 3 counts in his federal gun case. Break down the charges for us. Yes, Tiffany, thank you for having me. So with this case against Hunter Biden, what the allegation was is that he knew he was a drug addict. And he lied on the forms he filled out in order to obtain a firearm. It was really that simple. So the verdict itself, Hunter Biden being found guilty of all 3 of the charges, which include falsifying documents and also possessing that firearm, is not a surprise because the best witness that the prosecution had against Hunter Biden was Hunter Biden. Hunter Biden put out a book where he outlined his drug addiction. He talked about checking himself into rehab. So it was almost impossible for him to say that he did not know that he was addicted to drugs and that he would not be eligible for a gun because he outlined that addiction in the books he wrote. So it's not a surprise that he was found guilty of those charges. And it really was as simple as the prosecutor showing that there was an addiction, that he purchased a gun during the time he was addicted and lied on the forms in order to be able to do so.
And a sentencing date hasn't been set yet, but what can we expect next in this case? So it's going to take some time. Generally in federal court, where I handle a lot of cases, it's about 120 days in between the time you're found guilty and the time you're sentenced. There's an investigation that has to happen, just like a lot of people have heard of. Former President Donald Trump had his investigation interview yesterday, where they just ask basic interview questions of who he is, what he does, get a background on him so that the judge can get a clear picture of who he's sentencing. In this particular case, Hunter Biden he's exposed to a lot of jail time. He can go to jail for 10 to 25 years. I don't think it's going to be that kind of time. Similar cases in this situation that I've dealt with, the range is about 1 to 2 years in prison, but jail time is a reality here. And I think is pretty standard for people in this situation. And the judge will get that full picture of Hunter Biden. He now knows what he's guilty of. He'll know his background, and he'll decide what's an appropriate sentence for these crimes. Now, some legal analysts have said that Hunter Biden can appeal on Second Amendment grounds. Tell us more about that, how it relates to what's called the Bruin test. Yeah, so that test, and just so everybody knows, we have the right to bear arms in this country. It's the Second Amendment. The first one is the freedom of speech, was the most important thing. And then the Second Amendment is the right to bear arms. They wanted to make it clear that every citizen had that right. However, there's been some carvings out of that general statement where you can be found not eligible to have a firearm. A lot of those include being a felon or a convicted felon, but sometimes they include not even just being a convicted felon, but if you're, accused of stalking or something like that, and you have a stay away order, order of protection, you can't bear arms. So right now in the court, there's this push to have everyone eligible to bear arms. The Bruin case came out because New York specifically, New York State had restrictions that they put on people where you had to show that there was an active threat against you in order to be able to carry a firearm. The Supreme Court says you can't do that. You can't put extra restrictions on people that take away from their right to bear arms. So what some experts are looking at this case and saying is, well, he had an addiction, but other people do drugs, and that does not mean that it takes away their Second Amendment right. I think in this particular case, it's a little different because he did lie on forms. There is that restriction there, but they're pointing to this as maybe a staple case so that there is no qualifications that you need, and the right to bear arms is absolute. Whether or not you sometimes use recreational drugs or any other kind of drugs, that right can't be taken away from you. Now, President Biden has said he would not pardon his son, even though he has the authority to do so. What do you make of that decision? Do you think it's the right move here? Tiffany, we have to look at this in two different ways. Are we, as a parent, you say, I have the opportunity, if my son is sentenced to jail time, and it could be significant jail time, to take that off of his plate. But as the president of the United States, do you want to set that example? Do you want to say, I'm going to override the will of the court, the will of the jury, and pardon my son for this crime? So there's a couple of different things that can happen. He could fully pardon, and this is President Joe Biden can fully pardon Hunter Biden and say the crime that he's convicted of, that felony conviction, is no more. And if he does that, then it's all over because it is a federal charge. And as president, President Biden has that authority. Or if he doesn't want to do a full pardon, he could commute the sentence and say, I'm going to leave the the felony charge as an example. But if Hunter Biden is sentenced to jail time, I'm going to commute his sentence and say he does not have to do that jail time. He has that option as well. So we will see. I know that President Biden has said he's not going to do it. That was kind of in theory, though. He said that before the verdict, and then shortly after the verdict, he said he believes in the rule of law. But if Hunter Biden is sentenced to jail for a significant period of time, does President Joe Biden say, I'm going to help my son in this situation because I'm a father first before president? Or does he agree to be a president first and say, I want to make it clear that everybody in this country is going to be held by the same standard and the same rules of law? Now, Hunter Biden is also facing federal tax charges. This is in a separate case. Does this guilty verdict impact that case in any way? It does, because what you look at is sentencing.
And a couple of things. One, if a jury is selected in that case, obviously because of the publicity involved with this, they will know that Hunter Biden has been convicted of a felony. It wouldn't come in during court, but it will affect him at sentencing if he's found guilty of that tax charge. So what you don't want to do is have multiple felonies because it increases the amount of time that you would have to serve for any penalty. What I believe is going to happen, from my understanding, Hunter Biden in that tax case has already paid those expenses or paid that tax dollar amount down. What I think is going to happen is there's going to be some kind of resolution. If I was representing Hunter Biden, I would be working with the prosecutors in that case to resolve it so I don't have to sit through another trial and run the risk of a judge sentencing me to jail time in both cases. I would try to resolve that case to see if I can get some kind of sentence that includes probation or something where I will not have jail time and I don't have to worry about both cases kind of being piled on at the same time. Dante Mills, criminal defense attorney and national trial attorney at Mills & Edwards. Thank you so much for joining us. Thank you. Under förra helgen räddade Israel 4 personer ur gisslan från Gazaremsan. Men det Hamas-styrda hälsoministeriet sa att hundratals människor dog under räddningsoperationer. En varning, denna rapport innehåller bilder som kan vara stötande för vissa tittare. Den 8 juni genomförde Israel en aktion för att rädda gisslan i centrala Gazaremsan mitt på dagen. I en gemensam operation räddade IDF, Israel Security Agency, och den israeliska polisen 4 personer ur gisslan. Denna video som publicerades av den israeliska polisen och säkerhetstjänsten visar hur 3 ur gisslan räddas, följt av kraftig skottlossning när de försöker sätta sig i säkerhet. Och när de väl kom ombord på helikoptern frågade en israelisk soldat dem om det var första gången de åkte helikopter och förklarade sedan var de skulle landa i Israel. Den andra ur gisslan Noah Argamani räddades under samma uppdrag men från en annan plats. I den här videon från den 7 oktober ses hon köras iväg bak på den här motorcykeln medan hennes pojkvän som fortfarande är i fångenskap eskorterades av terrorister. Och efter 8 månader i fångenskap återförenades den tidigare gisslan med sina nära och kära. I want to thank the qualified, humane and most moral army in the world. There's no such army in the world. Och IDF pekade ut Al Jazeera eftersom en av deras journalister, Abdallah Al-Jamal, enligt uppgift höll 3 av gisslan. Hamas media rapporterade att 274 personer dödades i räddningsoperationen, även om denna siffra inte har verifierats av någon oberoende part. Det sa också att 3 personer i gisslan dödades i operationen, men IDF kallade det för en uppenbar lögn. En invånare i Gazaremsan mindes vad som hände den dagen. This is our house. We were safely sitting in it, and suddenly, several consecutive explosions happened. We did not know what was happening. There are still children under this building. We don't know how to pull them out. Under måndagen träffade utrikesminister Anthony Blinken tjänstemän i Egypten och Israel för att försöka få till stånd ett avtal om vapenvila som innebär att de återstående 120 personer som hålls som gisslan i Gazaremsan släpps. Blinken said Israel has agreed to the latest ceasefire deal and they are waiting on Hamas to accept it. Jason Perry, Ntd News. Den 5 juni grep polis över ett dussin personer vid Stanford University. Detta efter att anti-israeliska demonstranter ockuperat en byggnad som rymmer universitetsrektorns och vicerektorns kontor. Campuset utsattes för vandalism och skador. Ntd var på platsen. We're here at the prestigious Stanford University, and early this morning, protesters that are anti-Israel barricaded and spread messages and graffitied across the main quadrant. It's kind of upsetting, honestly. Like, I think we have a beautiful campus, and I think it's wrong to vandalize it. Enligt gruppen Liberate Stanfords Instagram-konto meddelade Stanford University studenterna via e-post om vandaliseringen och sa att skolan är ledsen över den. De ville att universitetet skulle avveckla kontakter med Israel till följd av kriget mellan Israel och Hamas.
Skolan uppgav att det fanns omfattande skador på byggnadens interiör och exteriör. En polisman skadades enligt skolan. Universitetet sa att gripna studenter omedelbart kommer att stängas av och om någon av dem är senior kommer de inte att tillåtas ta examen. Detta sker i samband med att skolans vårtermin avslutas och slutproven börjar inom en vecka. I mean, it is a distraction. I mean, it's not a huge distraction. I just think it's like, I don't know, I just think it's unnecessary. Like there's just better ways to, I don't know, it's just unnecessary and disrespectful, I think, what happened. Enligt demonstranternas sociala medier planerar de att demonstrera för frisläppandet av de gripna studenterna vid delstatens fängelse. Liberate Stanford sa att deras grupp av studenter och alumner gick in i rektor Richard Salers kontor vid 6 på morgonen och barrikaderade sig där. De greps strax efter klockan 8. Skolan sa att de även hade rensat lägerockupationerna på en annan del av campuset i Palo Alto, Kalifornien. Den 9 juni avslutades valet till EU-parlamentet som omfattar 27 länder. Några av Europas främsta Kina-kritiker har säkrat sina platser i parlamentet. EU-kommissionens regeringsparti, Europeiska folkpartiet, EPP, vann och hade stor framgång. Partiet är EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyens parti och det fortsätter att vara störst i parlamentet med ytterligare 7 mandat i år. We want a Europe that can defend itself. Partiets seger är också en boost för förtroendet för EUs högsta ledare som siktar på en ny 5-årsperiod. Hon lovar att stärka EUs försvarsförmåga och att minska riskerna med Kina. Von der Leyens agenda för Kina är landets orättvisa handelsmetoder. Förra månaden uppmanade hon Kinas ledare Xi Jinping att ta itu med Kinas överkapacitet så snart som möjligt. Hon inledde också en undersökning av Kinas elbilar i oktober förra året. Utöver von der Leyens försök att bli omvald har några av de mest aktiva Kina-kritikerna i EU-parlamentet just säkrat nya mandatperioder. Detta inkluderar en fransk parlamentsledamot som förespråkade ett förbud mot tvångsarbete som riktade sig mot Pekings kränkningar av de mänskliga rättigheterna. En slovakisk medlem som sanktionerades av Peking för 3 år sedan. Och den tidigare holländska cybersäkerhetschefen som ägnade större delen av sin senaste mandatperiod åt att utreda Kinas inblandning i viktig europeisk infrastruktur. En tjänsteman från Tyskland som är känd för att stärka banden med Kina blev också omvald. Han är dock under utredning för eventuella kopplingar till Peking. Kinesiska läkemedelstillverkare tar upp kampen med en västerländsk läkemedelsgrupps storsäljande läkemedel. Minst 15 generiska versioner av de populära viktminsknings- och diabetesläkemedlen Ozempic och Wegovy håller på att utvecklas i Kina. Vi tar en närmare titt. Novo Nordisk, som tillverkar det storsäljande läkemedlet Ozempic, kan komma att möta allvarlig konkurrens i Kina. Det danska bolaget hade stora förhoppningar om att läkemedlen skulle slå igenom på den lovande kinesiska marknaden. År 2021 godkändes Ozempic i Kina och förra året fördubblades Novo Nordisks försäljning av läkemedlet där till nästan $700 miljoner. Bolaget förväntar sig att Wegovy ska godkännas i år, men patentet på semaglutid, den aktiva ingrediensen i båda läkemedlen, löper ut i Kina 2026. Detta är långt före utgången av giltighetstiden på andra viktiga marknader som Japan, Europa och USA. Novo befinner sig i en rättslig tvist om patentet i Kina och ett negativt domstolsutslag skulle kunna innebära att företaget förlorar sin exklusivitet för semaglutid ännu tidigare. Dessa omständigheter har dragit in flera av landets läkemedelstillverkare i striden. Rapporter visar att minst 11 kandidater som utvecklar semaglutidläkemedel i kinesiska företag befinner sig i slutfasen av de kliniska prövningarna. Och ett företag sa sig ha utvecklat ett läkemedel som har liknande klinisk effekt och säkerhet som Ozempic. I april ansökte företaget om godkännande för försäljning, vilket man har sagt kan komma under det andra halvåret 2025, med planer på att sälja läkemedlet året därpå, såvida inte Novo förlorar sin patenttvist tidigare. I epostmeddelanden som offentliggjorts genom en Freedom of Information Act-förfrågan, det vill säga USAs lag om informationsfrihet, pekas Kina ut för att ha manipulerat coronavirus.
I bevismaterialet anklagas vissa kinesiska experiment för att ha utformats för att dölja avsiktlig manipulation av virusen. Ett av flera e-postmeddelanden som skickades till FBI 2020 innehöll detaljer om de kinesiska experimenten. De beskrev detaljerade experiment om hur bioteknik kunde användas för att förstärka coronavirus, men samtidigt skulle förändringarna inte lämna några spår av avsiktlig mänsklig manipulation. I samma e-postmeddelande tillägger man att forskningen skulle citat testa de resulterande nya virusens förmåga att infektera mänskliga celler i odlingsmedia och infektera försöksdjur. I e-postmeddelandet nämndes också två viktiga namn. Det stod att det nuvarande NIAID-anslaget var markerat för vissa coronavirusstudier som genomfördes vid WIV. NIAID syftar på US National Institute of Allergy and Infectious Diseases. Dr. Anthony Fauci ledde institutet vid den tiden, och WIV är en förkortning för Wuhans virologiska institut. Det är det nu ökända kinesiska Biodlaret som är beläget i samma kinesiska stad där de första fallen av covid-19 rapporterades 2019. Enligt NIAIDs webbplats beviljade USAs regering institutet över $4 miljoner och Dr. Faucis byrå skickade en del av dessa pengar till Wuhanlabbet. I ett annat e-postmeddelande beskrev en FBI-agent resultaten som alarmerande. Byrån fick dessa e-postmeddelanden redan i april 2020, men de offentliggjordes inte förrän den 12 april i år. 2 veckor senare fick den ideella organisationen Judicial Watch e-postmeddelandena genom en Freedom of Information Act-förfrågan. Identiteterna på de personer som var inblandade i e-postkonversationen har redigerats. Värt att notera är att Washington avbröt den federala finansieringen till Wuhans virologiska institut förra sommaren eftersom laboratoriet inte lyckades lindra Washingtons oro över dess kopplingar till covid-19-pandemin. FBI-chefen Christopher Wray sa offentligt förra året att viruset troligen kom från Kinas laboratorium. Han sa citat, det handlar om en potentiell läcka från ett kinesiskt regeringskontrollerat laboratorium som dödade miljontals amerikaner. USAs underrättelsetjänst som helhet är splittrad i frågan. Minst en annan byrå bedömer också ett laboratorieursprung som troligt för covid-19. Andra har inte tagit ställning eller lutar mot teorin om ett naturligt ursprung. Kina har till stor del blockerat utredningar om ursprunget till covid-19 och vägrat att offentliggöra information från laboratoriet. Falsk honung från Kina översvämmar europeiska livsmedelsbutiker. Trots att EU-kommissionen har skärpt kraven på att informera kunderna har det inte minskat. Några av Europas biodlare ser att deras verksamhet är i fara på grund av billig risbaserad honung. Ntd:s korrespondent i Frankrike, David Vives, rapporterar. Det är svårt att se skillnaden med blotta ögat, men vissa honungssorter kommer inte från blommor utan görs av ris, vete, majs och andra söta produkter. Många europeiska kunder kan ha vilseförts av honung från Kina, som är Europas största leverantör för närvarande. De senaste siffrorna visar en kraftig ökning av importen från Kina sedan 2020. In China, a new industry is emerging, one that produces artificial honey using rice and corn syrups that are very, very well fabricated. And these artificial honeys, which have not been made by bees, compete with French and European honeys and arrive on the market at such low prices that they are well below the production costs of our honeys. En burk honung från Kina kan produceras för så lite som $1 eller $2 jämfört med $5 för en fransk burk. Henri säger att även om Kina tidigare har varit en stor producent av honung är de senaste metoderna helt vinstorienterade och utan hänsyn till kunderna. Dessa produkter blir sällan upptäckta som falsk honung när de når hyllorna i livsmedelsbutikerna. The worst thing is that these products go beyond routine analysis, and we can't recognize them if we don't carry out more in-depth analyses to detect them. Som svar på denna situation ledde EU-kommissionen en omfattande kontrolloperation i samarbete med 16 europeiska länder. Deras resultat avslöjade inte bara användningen av otillåtna tillsatser utan också förfalskad spårbarhetsinformation som vilseleder konsumenterna. Henri säger att endast striktare systematiska kontroller och ett totalförbud mot dessa honungssorter verkligen kan lösa problemet. We are calling for much stricter controls. We are also calling for analysis methods to be cross-referenced to identify these false honeys and for them to be banned. Europa importerade honung till ett värde av cirka $390 miljoner 2023.
En hemskolad 15-åring i Virginia håller traditionella yrken vid liv. Hans otroliga talanger inom en mängd olika färdigheter fortsätter att utvecklas. Han har också några användbara råd till andra. Lincoln Cashel är inte vilken tonåring som helst. Han är inte intresserad av samma saker som de flesta tonåringar uppskattar. I do not play games at all. Don't have a phone, anything like that. Vad Lincoln har är en passion för lärande och massor av kreativ talang. Han gillar speciellt att lära sig traditionella yrken med hjälp av originella handverktyg. Vid 15 års ålder besitter han redan ett brett spektrum av färdigheter. I do a lot of leatherworking, blacksmithing, woodworking. Those are kind of like my 3 main trades. And then off of those, I do like different stuff. Like with blacksmithing, I learned casting, welding, stuff like that. And then woodworking, I just, learned how to make knife handles, stuff like that. And I make a lot of knives now, and I do, just all kinds of leatherworking, and I do paragliding. I do like tree climbing, arborist work. I do a lot of archery. Tiling, yes. Renovating. Lincoln får hemundervisning av sina föräldrar. Han använder en mängd olika sätt för att mätta sin aptit på lärande. I've learned a lot from my dad. I've learned a lot from people I meet, like the blacksmith at Biltmore. That's who got me into blacksmithing, and leatherworking and like paragliding and like tree climbing. I really kind of learned on my own, just watching videos, reading books. Att bygga, uppfinna och skapa innebär många misslyckanden. Hur hanterar Lincoln utmaningar? Like I have a lot of challenges with stuff, learning, just learning new trades, and I just really just keep going, keep trying to push myself. Vad har han för råd? Han har några råd till andra tonåringar. I would say try to find something you love to do, pursue it, and just push yourself to get better at it. Lincolns föräldrar uppfostrar sina 4 barn med värderingar som är rotade i hårt arbete. De tror att amerikanska hem har blivit platser för konsumtion och underhållning. De strävar efter att förbereda sina barn för framtida liv av handel och kreativitet. Tack för att ni har tittat och på återseende.